Stenmark, har du suspensar? Nej, men jag har jävla massa brallor och så tar jag jeans som mellanlager här. Det ser tajt ut runt paketet där. Ja, men det är tillräckligt många lager så att jag känner mig ganska laddad faktiskt. Hur känns det själv? Nej, jag kör ju helbar under, under täckbyxorna. Det gäller att få, du vill ha känslan. Ja, det vill jag. Fartkänslan, vinden. Vinden i håret tänkte jag säga. Eller kanske inte i hår, vad vet jag. Ja, lite grann är det. Häng med, vi ska gå och snacka med Rickard. Nu ska ni ge ut en hillkart här i årets branta backar. Och i rätt fören så går det upp mot 90 km i timmen. Och då gäller det att ta sig från starten till mål så fort som möjligt. Det är lite som go-kart utan motor i nedförsbacke och så lite blandat med störtlopp. Exakt så ska man kunna säga. Ja, bra beskrivning. Ja, absolut. Ja, bra. De här människorna som vi ser kommer från afterskin som korsar våran bana nu. Ska vi styra upp det eller? Det ska vi definitivt styra upp. Så att nu, ursäkta, kan ni gå ur banan? Ja, tack. Ja då, vi hoppas att de verkar glada i alla fall. Ja. Ja, du står uppe på toppen. Har du kollat så att dessa båda herrar har skrivit på pappret här? Det är väldigt viktigt att de vet att det sker på egen risk. Jajamän. Gött, och du har satt på fyrpunktsbältet och du har satt ner stålburen och se till att de sitter fastspända. Ja, allt är klart. Kan du, jag har en liten fråga här från bilen. Jag har en fråga från bilen. Går det att få bak den här stolen lite? Jag sitter lite apliknande. Gnäll inte så mycket, Martin. Ja. Okej. Ja. Fullt ställt igen, Mark. Jag lovar. Nu jävlar. Ola Lustig. Gasa på nu. Nu är det Stenmark. Nu kommer Lustig. Oh, jävlar. Oh, fan, måste parera. Oh, jävlar, det blir ställ här. Nej, okej, jag fattar. Det går lite långsamt här. Lustig kommer ha en fördel. Här kommer han fördel. Här kommer jag. Lite sådär. Och där drar jag den. Jag håller på att trilla. Och jag kör här. Jag har hyfsad fart. Ställ upp det lite. Nej! Fan, jag snurrar. Nere. Kom igen nu då! Pumpa! Pumpa! Nej! Vad hände? 28,94. Helvete! Vad hade du? 27? 26? Nej, det var för fan vad du äger nu.